med väg, så vi tar en liten snabb version med Hans Kleba som precis vann här med Sara J. E. Först och främst stort grattis. Ja, tack så mycket. Berätta lite grann kort om loppet gällande Sara J. Perfekt placerat där, tredje ytter. Tredje utvändigt, rätt så bra tempo som det kändes. Kunde vara med Mahonis ryck där genom sista sväng. Fick bra draghjälp och sen gav henne det lilla extra då. Spurtade hon jättevass. Det är jättebra. Bra facit så här långt också. Fjärde starten i din regi och tredje seger. Ja, det är bra. Det är så man vill ha det. Nej, absolut. Nej, det är kul. Nej, jag är tacksam. Stort grattis. Tack. Hans Kleba som alltså segrar med just Sara J. E. Alltså, det är fjärde starten för Krebas regin. Tre segrar har blivit och den där sista placeringen, ja, det var en andra plats. Så att det har varit väldigt fint facit gällande Sara J. E. hos Hans Krebas.